Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag blir det en helt enorm haul. Jag har fått hemskickat så mycket grejer, jag har köpt så mycket grejer. Och som vanligt är det en himlans salig blandning. Om jag glömmer bort vad jag har, eller glömmer bort att säga snarare, vad jag har köpt själv och vad jag har fått hemskickat, så är det alltid mycket mycket klarare när jag sen gör videor och Instagram poster etc. med grejerna. Så det är aldrig en hemlighet, utan det är bara min väldigt tankspridda hjärna. Jag tänker att vi kör igång. Välkommen till min kanal om du inte har varit här tidigare. Prenumerera jättegärna om du gillar skönhetscontent. Det här blir alltså en helt enorm sminkhaul. Det första och en av de större inköpen jag gjort själv är att jag har köpt alla 6 paletter ifrån BH Cosmetics senaste släppt. Och det här är alltså deras 8 vad ska man säga, 8 färgers godiskollektion. Och jag har redan gjort, och den är färdig, och den kanske redan är uppe när ni ser den här videon, jag vet inte riktigt, en look med varje och recenserat då. Det finns en blå, en grön, en orange, en brun, en röd rosa och en rosa lila. Och de här är fenomenalt fina. Jag har som sagt redan spelat in. Den tog alltså 6 dagar, oändligt många 30 timmars redigering, alltså ni fattar inte, så jag hoppas verkligen att ni är taggade på den. Och även om ni inte har specifikt de här paletten, så är det 6 stycken, eller 5 dagar för en ny brun, 5-6 stycken tutorials för ögonskugga, för färgladhet. Så de här är svinfina verkligen. Om ni vill se, kanske jag kan öppna en av dem. Eller inte, jag kan visa allihopa för all del. Ni kommer ju få se dem sen då. Här är alltså den blåa, svinfin. Jag behöver inte de här slivarna längre. Jag har bara sparat dem till haulen. Den gröna också jättefin. Man ska lägga allt, jag har så mycket grejer runt mig. Sedan har jag då den orangea, orange sorbet. Åh, den här älskade ni när jag visade den på Instagram. Sedan har jag då sugar cone, som är den bruna. Jättefin. Sedan är det cherry on top, som är då den här rödrosa. Det här var en av mina favoriter. Och sedan är det cotton candy då, som är en kallare rosa eller en mer lila variant. Så det är de paletterna. Det kommer redan en video, vare sig ni vill det eller inte. Det har tagit så lång tid, så jag uppskattar verkligen om ni tittar på den videon. Verkligen. Jag ska lägga allt det här nu då. Jag ska väl ta dem här lite. Jag fick ett ganska stort pressutskick, en stor stor låda som jag redan har visat på Instagram, ifrån Pixi. Och det här är då den lilla påsen som kom med. Och från Pixi så fick jag, och de här har jag då redan testat och det finns på min Instagram. Det här är Pixis Summer Glow Palette i Sheer Sunshine. Den här var verkligen så himla fin, så himla imponerad. Sedan, nu ska vi se så att jag har med allting. Ska lägga bort lite saker. Sedan så fick jag med ett lipgloss som jag har älskat. Det här är ett lippplumpande gloss, men det är ett av få som inte gör ont på mina eksemläppar, så jag har verkligen älskat det. Sedan fick jag också med deras Large Lash Mascara, och den här har jag också verkligen tyckt om. Det är en ganska basic mascara, men den är svinbra. Den separerar mina fransar jättebra, gör dem svarta, och framförallt så kletar den inte under dagen. Sedan fick jag också 2 stycken, och de här tror jag tyvärr inte att jag kommer använda. Det här är Endless Shade Stick, och det här är helt enkelt ögonskuggor i krämform, liksom pennor. Och det är ingenting som jag typiskt använder, så de här kommer jag nog att ge bort, antagligen till någon av er i någon kommande liten giveaway. Och nu la jag den på marken. Nu ska jag inte göra, då kommer jag aldrig hitta den igen. Så det var ett jättefint litet pressutskick ifrån Pixi. Så jag ska lägga de här i en liten ge bort hög. Sedan har jag beställt, och nu kommer ni tycka att jag är token när vi ändå pratar om giveaway. Jag har beställt 5 stycken kit. Ni ser, de är lite mosade för de kom så i posten. Men jag har beställt 5 stycken kompletta kit ifrån Hiccup. De här har jag köpt helt själv, det är ingenting sponsrat. Och 2 stycken håller jag just nu på att tävla ut. Jag är ganska säker på att den är igång på min kanal nu. Ett kit utav varje av Classic och No Doubt i min Hiccup-video, där jag recenserar alla Hiccups penslar. De andra kommer komma löpande under hösten, men jag bestämde mig bara för att take the plunge, för jag vill ju gärna ha roliga tävlingar åt er. Sedan så fick jag ett jättefint pressutskick från Sephora Collection. Här i har jag redan använt lite grejer, som ni ser är det ganska mycket. Och det är bara för att det kom lite sheetmasks och sånt. Det är några av de andra som jag fick och som jag redan har använt, kommer ni få se mina empties och så, då kommer jag prata om det. Men det här är i alla fall en Litchi Face Mask, en Cactus Foot Mask,
The Seaweed Mask ifrån också från Sephora Collection då. Och sist men inte minst så är det en overnight hair mask som man då lägger som en sheetmask över håret. Jättespännande grejer från Sephora Collection, de kommer jag absolut att testa. Sedan fick jag en hand wash, den här ska jag ställa in på toa nu. Den här luktar helt fantastiskt. Den luktar blommor. Jag kan inte säga, det är i alla fall cotton flower. Ja, men det är verkligen så den luktar. Som ny tvättade blommor. Vad gör du, Harlitten? Han slickar på golvet. Jag spillde kola där morse. Sedan fick jag en Gentle PO Balancing Toner. Sedan fick jag också ifrån collectionen då en liten serie som jag luktar också helt fantastiskt. Den här kan jag... Den här luktar helt fantastiskt. I mitt huvud, och ta mig inte på orden, i mitt huvud så luktar de här Lilje Konvalj. Men det är den här flomman som heter Monoi. Jag har ingen aning. Jag tror i alla fall att det här är... det är en blomma i alla fall. Skitsamma, jag kan ingenting om blommor. Men det är i alla fall en body scrub och en body lotion. De här är nästa på tur i mitt liv. Just nu håller jag på att använda mina Soap & Glory fortfarande. Och lite body shop och sånt som jag alltid har igång. De här luktar helt fantastiskt verkligen. Måste lukta lite till. Blommor, men ändå fräscht. Det är min final dom. Jag fick också en Watermelon Cleansing Wipes. Ska se här, jag ska ta upp. Jag har fått lite smink också från Sephora Collection. Jag vet att ni är några som vill att jag ska göra ett fullt ansikte med Sephora Collection. Jag skulle kunna köpa hem det om ni är många som vill det. Det här är i alla fall en all over solid cleanser. Face, body, allting. Så den här tänkte jag också ha i badrummet sen. Vattenmelon luktar helt divine. Sedan fick jag lite smink. Och det här är Makeup Forever's Aqua Resist Smoky Shadow. Den ska jag ju definitivt testa. Och sen har jag också Makeup Forever's Aqua Resistance Color Pencil. Så jag kommer göra någonting, jag tror att jag slänger in de här i någon typ av testa nytt sminkvideo. Ifrån Sephora Collection också så fick jag då Sephora Collection Eyeliner Ink Liner. Och de här är båda vattenfasta och det är då den blåa och den svarta. Jag behåller båda nu men jag tror bara att jag kommer testa den ena. Och om jag mot förmodan skulle älska den så behåller jag väl den andra också. Men jättefina i alla fall. Så det fick jag skickat ifrån Vass PR som sköter Sephora Collection bland annat då. Och Makeup Forever's Pressed Quick. Så den fick jag där. Och det är bara nyligen så jag har inte hunnit leka så mycket med det. Det är någonting som ramlar ner här framför mig så jag kan väl lika bra gå där. Ifrån Look Fantastic har jag fått ett jättestort paket. Så det är mycket Look Fantastic nu. Så jag har fått massa grejer ifrån det här märket som heter Herbivore. Herbivore, jag vet inte riktigt. Men det är i alla fall ett jättedyrt och lyxigt och snyggt märke. Det här är deras Instant Glow Mask. Om jag har lite energi kvar efter att jag spelat in den här videon, för det är ganska sent på kvällen, så tänkte jag att jag skulle testa den här faktiskt. Kolla vilken jävla burk, alltså så fruktansvärt fin. Och de här ska tydligen vara helt galet bra. Så jag är jättetaggad på att testa den här. Den här spillde jag också kola på i morse så kartongen ser lite sliten ut. Men det är alltså Instant Glow Mask. Sedan fick jag deras 20 AHA och 5% BHA mask. Och det är alltså, kolla bara förpackningen på den här. Har ni sett något sjukt fint eller? Det är alltså deras Prism mask. Och jag som är väldigt van vid syror kommer nog antagligen att älska den här busen nu framåt hösten. Där vi trappar upp sånt. Så den fick jag också. Jag ska lägga tillbaka allt i kartongen, annars kommer jag aldrig att hitta dem när jag inte använt dem än. Sedan är det Prism 12% AHA och 3% BHA Exfoliating Glow Serum. Och den här tror jag att jag ska ställa in i mitt badrum väldigt snart, men kolla här. Kolla på flaskan. Jag vet när det kommer till hudvård att det är innehållet vi ska kolla på, men de här flaskorna är sjuka. Så himla taggad alltså. Sedan är det också en Glowing Hydration Body Oil. Och jag älskar verkligen body oils. Och sedan har jag också fått en sån här. Det här är Herbivore Rose Quartz Facial Roller. Undrar om jag kan sänka lite så att ni ser lite bättre kanske. Det här är alltså en Rose Quartz Facial. Oop, nu ramlade något ner. Hoppas inte det var något dumt. Och ni ser lyxig Rose Quartz sån här. Och det här tycker jag är mer en lyxig grej att ha. Men ack. Så fint. Så de här ska vi göra någonting roligt med. Herbivore. Vad ska jag lägga allt det här då? Jag får väl bygga berg här då. Om ni bara ser hur mycket grejer som finns framför mig. Jag kommer tillbaka till Look Fantastic. Men jag hoppar lite grann. Jag har fått ett litet pressutskick här ifrån Kiss. Och det här är deras Magnetic Eyeliner Lashes. Så det här är alltså magnetiska fransar med eyeliner. Och jag har fortfarande inte hunnit testa deras Falscara. Deras nyhet. Så jag är, I'm on that så att säga. Jag kommer lägga den här borta i
kisshögen. Jag är jättetaggad på det. Jag har bara inte hunnit. Den här sista månaden har varit helt galen. Dermalogica har släppt lite nyheter, bland annat deras Hydro Mask Exfoliant. Det här är en återfuktande och exfolierande mask. Och den här har jag testat på min Instagram, vi har pratat om den i min story. Jag återkommer med recension, men än så länge är jag mycket imponerad. Jag kände mig verkligen både exfolierad och återfuktad, vilket är precis det som den ska göra. Tillsammans med den så släppte den också från deras Clear Start-serie liksom en flashfoliant, och det här är alltså en exfoliering som man lämnar kvar på huden. Så man kan säga, alltså ni hör ju, den är typ som vatten. Och det här är helt enkelt en clearing brightening foam. Och man lämnar den upp och ner, det kommer ut skum, man lägger på det, låter det sjunka in, låter det sitta. Super taggad. Det är alltså en skummande leave on exfoliering som omedelbart löser upp till täppta porer, återfuktar och motverkar nya utbrott av blämmor och pormaskar. Jag är jättetaggad på att testa den, för jag är ju väldigt kloggad ju längs min haka. Så den kommer jag att testa snart. De fick jag då ifrån Dermalogica. Make the Make har ju släppt nya Cushion Foundations. Och jag fick dem i två färger. Och det är N4 och N2.5. 2.5 har jag ju testat på kanalen. Nummer N4 kommer jag att ge bort kanske till en utav er. De släppte ju då de här nya Cushion Foundationen. Och jag har gjort en video på den här redan, så vill ni höra mer om den så är det bara att titta på den. Men spontant kan jag säga att jag är mycket imponerad. Jag har lite grejer, det som jag faktiskt har på mitt ansikte idag. Så det kommer en video redan då eftersom jag spelat in det. Det här är ifrån märket Zoeva, det är ett borstkit. Jag har Spice of Life. Paletten har jag på ögonen idag. Sedan har jag ett contour kit, jag har deras nyaste foundation som är i 31 Ambition. Sedan har jag också en flytande highlighter som jag också har på ansiktet idag. Samt då det här borstkittet då som jag pratar om. Och de allihopa kommer jag prata om i en kommande video eftersom jag har det idag. Jag ska bara komma till den delen, den är säkert inte uppe vid det här laget. Men den kommer, och jag tror att ni kommer att vilja se den här videon kan jag bara säga. Zoeva är ju ett av marknadens bästa märken tror jag, kvalitetsmässigt. Och det är jättekul tycker jag att det har kommit till Look Fantastic. Jag har lite blandade paletter, de här är också allihopa från Look Fantastic. Några har jag köpt, några har jag fått. Det här är bland annat Naked, den nya Naked Ultraviolet från Urban Decay. Ska bli jättekul att testa den här äntligen. Tanken var den att jag skulle ha gjort en video på den här, men jag har inte hunnit alltså. De sista veckorna i mitt liv har varit helt galna. Så jag har inte hunnit, men så här vacker är den. Kolla bara. Den är så löjligt vacker. Så jag är jättetaggad, och jag vet att ni är så himla många som har frågat om en video på den här. Så det kommer, jag lovar. Jag har också Prelude Chroma ifrån Lime Crime. Det är en av deras senaste släpp och den är så himla fin. Jag älskar ju Lime Crimes, kolla va. Jag älskar ju Lime Crimes formula. Jag har ju Venus XL och Venus XL 2. Och de har ni sett tidigare på kanalen, absolut avguda dem. Så yes, där har vi i alla fall Prelude. Den är också taggad på, ska göra någon typ av testarvideo eller en Instagram tutorial eller så. Jag har också Illa Maska senaste palett. Jag äger ju typ alla paletter från Illa Maska. Jag tycker att de är helt magiska. Vi ska se här. Det här är då deras senaste släpp, om jag inte tänker fel. Det här är alltså Movement Artistry Palette. Och jag har 4 i det här formatet tror jag. Och kolla vad fin. Alltså verkligen. Den här är ni så många som har bett mig att kolla på. Det är ett varmare hörn och ett kallare hörn. Så den ska vi definitivt have some fun with. Jag är lite sugen för att göra ett fullt ansikte i Illa Maska. Jag älskar ju Illa Maska. Så sugen på det. Det här är antagligen den saken som jag är mest taggad på angående paletter i den här haulen. Kanske typ i alla fall topp 1, topp 2. Det här är Scott Barnes som är J-Lo's makeupartist. Han har varit med massa på Tatis kanal etc. Det här är alltså Scott Barnes egna märke. Den här kostar runt 1000. Och det här är alltså den färgglada. Tydligen ska det här vara helt galna skuggor. Så jag ser jättemycket fram emot att göra den här. Jag tror att jag ska göra en 3 Lux One palett eller så. Om ni vill se med den här. För det här är en dyr palett. Den måste vi verkligen testa och se vad den går för. Som sagt, Scott Barnes säljs bara på Look Fantastic. Så jag är svintaggad på den. Var ska vi lägga de här då? Paletterna. Det är ju det här med hörni, att man får bygga berg.
Jag vill inte lägga undan de här grejerna innan jag har visat dem för er. För att då liksom sjunker de in i mina skåp och sen försvinner de för alltid. You guessed it. Jag har fått en liten goodie påfyllning ifrån Ida Varg Beauty. Oj, så. Ida Varg, och det kommer en tävling. Om inte den redan är uppe så kommer en tävling med Ida Varg jättesnart. Det här är i alla fall Ida Vargs lyxmitt. Sedan har jag också en Heat Protectant Spray som tyvärr har läckt över hela, så att allt är lite kladdigt, men jag har inte hunnit torka av det. Den här är jag jättetaggad på. Det är många utav er som har sagt att den här är jättebra när jag frågade efter en ny Heat Protectant Spray. Jag har också en ny Brun Rasol från dem. Eller det här är en ny flaska då. Det här är deras self-tanning mousse som är så poppis. Jag bad också om tanning dropsen till ansiktet då. Jag tänkte att jag skulle göra något typ av lite wear test på det, om ni är sugna på det. Och sedan har jag också deras shimmer oil. Förlåt, men hur jävla vacker. Löjligt vacker. Och sist men absolut inte minst så har jag deras dry volume spray. Och det var egentligen hårprodukterna som, det är de som jag inte har testat innan då. Så de är jag mycket taggad på. Jag tror att jag kommer att pluppa i dem i den här lilla påsen igen, för annars vet jag väl inte var jag lagt sakerna. Så det var lite från Ida Varg. Ida Varg är ju väldigt väldigt populärt, och jag vet att många tycker det är kul. Jag fick också en påfyllning förresten i, på deras shampoo och balsam. Och det här är ju då deras moisture, och det är den som jag tycker har funkat bäst för mig. Så det tycker jag känns kul. Jag har testat lite olika, så de ställer jag lite längre bort här, så att vi inte behöver bli förvirrade. Men det kommer en asrolig tävling med Ida Varg, om det inte redan är uppe på kanalen. Jag har en liten discoloration correcting serum ifrån märket Good Molecules. Jag har pratat om dem tidigare, och de har börjat med någonting som jag är väldigt imponerad på. De har skrivit exakt på sidan vad det är i, hur många procent det är av saker etc. Mycket lättare för användarna att veta exakt vad de använder liksom, procentmässigt. Det blir mycket lättare att hålla koll på sina syror etc. Och det är helt enkelt ett serum då. Jag har inte börjat testa det än, jag har väldigt mycket hudvård just nu. Och jag håller på att testa ut Tash Sisterhood. Oj, då måste jag, pratade jag om det i min förra haul? Då måste jag nästan prata om här eller? Har jag, nu är jag lite osäker, men jag kan prata om det snabbt. Tash Sisterhood, inte pratade jag om dem i min förra haul. Jag tror jag måste springa och hämta dem sen. Det är den hudvård jag använder just nu. Men den här ska givetvis testas när vi kommer så långt. Jag har gjort idag i inspelande stund, så har den här videon gått upp på min kanal. Jag behöver kanske inte plocka upp alla de här, jo jag gör det, skitsamma, de ska upp i skåpet sen. Det här är ett fullt ansikte utav Glossier, och det har gått upp på min kanal idag. Jag har testat de här redan, pratar om dem mer djupgående i den videon. Det är i alla fall Wowder. Jag har Balm.com som jag har på mina läppar just nu, för mina läppar är kaos. Jag har deras Priming Moisturizer Balance. Jag har en Cloud, Cloud Paint heter de va? Yes. Jag har foundation och en mörkare färg i foundation som jag kan bronsa upp mitt ansikte lite med. Deras SPF är sjukt bra. Ni måste kolla på videon, sjukt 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 bra. Sedan har jag också deras Future Dew som är som en oljehybrid, ja oily serum hybrid står det, till ansiktet, helt sjukt bra. Sedan har jag även Boy Brow, en concealer och en ögonprodukt. Så de kan ni kika på kanalen, för den videon finns ju redan uppe hörni. Så det är ju lätt för er att kika på. Iconic London har jag också lite, bland annat den här är jag ju orimligt taggad på. Den här är ni också orimligt många som har frågat mig om. Det här är deras Iconic London Brow Silk Kit. Vad jag vet så, jag brukar köpa Iconic London för jag har några grejer sen tidigare på Look Fantastic. Jag vet inte om det finns någon annanstans, jag tror inte det. Alltså som Elect Frost Beauty Bay kanske, men Look Fantastic i alla fall. Det är då den här bryn tvålen eller vad man ska säga. Och så är det som en tandborste som kommer med. Så tanken är att man då ska jobba in det här i brynen. Den här är, det här är topp 3 i hela haulen som jag är mest taggad på. Och jag har redan lovat flera utav er när jag visade den här på min story att jag ska göra en video på den här. Och då tänker jag att vi gör någon, ja vi gör någon video med det. Jag har också deras Prep Set Glow ifrån Iconic. Det är ju då deras, vi ska få se, deras shimmer spray, kolla bara. Amazing, supertaggad. Frågan är om jag valde den för mörk färg, vi får se. Och sen är det deras Illuminator Shine som är en flytande highlighter. Vi ska se om jag kan visa er. Och det här är, det här vet jag, kommer ihåg att jag valde. Det här är alltså färgen Shine. So gorgeous. Really really gorgeous. Nu ska vi se.
Och sist men absolut inte minst från Iconic London. Det här är någonting som jag är också taggad på. Så lyxig förpackning, ganska bulkig, men alltså kolla. Hur mycket är inte det här era drömmars drömmar? Ni ber mig konstant om mer neutrala soft glam videor och jag tänker att vi kan göra en så jävla sexig soft glam video med de här grejerna ifrån Iconic London alltså. Det är ju verkligen ett Instagram märke men jag tror att vi kan göra något riktigt sexigt Instagram vänligt med stora bryn. Vad tror ni? I think so. Nu ska vi se här om jag kan få plats med allt. Det kan jag inte. Jag fick ett pressutskick som jag också önskar att jag hade hunnit leka med vid den här tiden. Det här är den nya kollektionen ifrån Odin's Eye. Och de har släppt 3 stycken minipaletter, ni ska få se dem. Det här är Odin's Eye Alva 2 Mini Forest Palette. Det gick bra. Så här ser den ut, helt fucking fantastisk. Se där, jag ska bara stoppa i dem igen för annars kommer jag aldrig få i dem i slisen. Sen är det Alva 2 Mini Sky Palette, jag tror att det är den här som jag gillar mest. Nej, det var nästa som jag gillar mest. Den här är alltså lite mer lila. Så jävla fina. De här är så, förpackningarna är så löjligt vackra så det finns inte. Det här är ett svenskt märke för övrigt. Det här är Alva 2 Mini Ocean. Det här är den som jag är besatt av. Är ni redo? Boom. Kolla bara. Fattar ni vad man kan göra med den här blåa, turkos och den orange eller? Besatt, besatt. Det är de 3 minipaletterna. Svenskt, helt cruelty free, allt sådär. Det här är Alva 2, deras eyeshadow palette, heter den bara det? Ja, just det. För nästa är en highlighter palett. Och den här hörni, ta bara. Nu vill jag att du tar ett djupt andetag. Inga drickor i munnen så att ni sätter i halsen och så. Kolla bara. Hur är inte det här? De hade kunnat sätta Margareta gräs på framsidan. Det är blått, det är grönt, det är orange. Besatt. Såklart kommer jag göra någon typ av content med de här. Jag har bara inte hunnit. Förlåt att jag säger så igen, men det, ja. Och sen sist ut då så är det deras highlighter palett i den här serien. Och kolla va. Vad vacker. Så jävla vacker. Löjligt vacker. Super vackert faktiskt. Så löjligt taggad i alla fall. Den här kollektionen kommer bli så himla rolig att leka med. Och jag ska göra det jättesnart, jag lovar. Det kanske är redan uppe när ni ser den här videon. Nej, antagligen inte faktiskt. Åh, gud jag vet inte. Vi kan fortsätta, jag har en påse till här borta. Jag fick ett pressutskick ifrån Budgie. Jag har redan visat det här på min Instagram, jag har redan visat i flera utav grejerna. Budgie är ett hårvårdsmärke, ett svenskt sådan. Och nu har de släppt hudvård. Och jag har inte fått allting i den här, jag fick några stycken och jag har köpt på mig mer. Inte hunnit testa allting än. Det där med hudvård är lite läskigt ju. Det är deras I Do Multifruit Hydrating Face Serum Mist. Sedan har jag köpt deras läppmask. Och deras, som jag la på marken. Och deras Hydrating Face Mask. Jag älskar förpackningarna. Sen fick jag lite såna här hårband och sånt. Det fick ju pressutskicket då. Det här är ett Tingle Bell AHA och BHA Acid Mixer. Åh, sluta släng saker. Den här har jag hunnit testa, det här är deras Pink Mud Deep Cleanse Face Mask. Så nice. Sedan så har jag 3 stycken, det här är Plump It Up, det är min favorit utav dem. Återfuktande, plumpar verkligen huden, helt fantastiskt. Sedan är det deras Fruity Bounce Radiance Face Mask och deras Radiance Reboost. Det här är mer av en gel, jag skulle uppleva att den här passar bra om man är lite fetare i huden. Och sedan fick jag en sheet mask som jag inte har hunnit testa än, men som folk säger är riktigt nice. Jag ska lägga tillbaka Budgie här i också för den kommer jag aldrig veta vart sakerna ska gå. Helt fantastiskt i alla fall. Jag tycker det är jättekul att Budgie har släppt skönhetsvård överlag, eller hudvård. Superfina förpackningar, superfina färger. Än så länge är jag imponerad, jag har sett att många av mina mer hudvårdsintresserade män, kompisar och kollegor och bekanta har tyckt att ingrediensmässigt och allting att det är jättebra. Och jag är jätteimponerad. Så I like it. Jag har fortfarande ganska mycket kvar. Jag har fått påfyllning på mina Estridblad. Det kommer fortfarande, jag vet att jag pratade om det i min förra haul. Det kommer fortfarande 4 stycken kom. Det kommer fortfarande en recension på Estrid. Jag har bara inte kommit dit heller. Men jag har fått min påfyllning nu i alla fall, min första. Jag har fått massa scrunchies, jag har bara några här. Jag hade en förut och så.
ifrån en tjej som heter Emily. Hon gör egna scrunchies, hon har en shop, en riktigt företagsshop liksom, som jag kommer länka här under. Och hon gör scrunchies helt själv, väldigt billiga, väldigt fina, väldigt väldigt alltså tåliga liksom. Tycker jättemycket om, har använt dem typ varje dag sedan jag fick hem dem. Och jag fick massa, 6 stycken kanske, kanske fler. Men de ligger lite här och var, jag hade en på mig förut så den ligger väl i badrummet. Och någon är vid sängen och någon ligger i min handväska och någon ligger på jobbet så. Men jag tycker jättemycket om dem. They are beautiful. Jag har gjort ett samarbete med Makeup Mecca som också gick upp idag i inspelande stund. Ni har också fått en testa Makeup Mecca som inte är i samarbete med dem här på kanalen. Och de grejerna, de här bland annat paletterna, jag har lite borstar etc, de kommer inte jag prata om. De ligger här i, men jag kommer inte prata om dem. För att ni har fått en video och jag har gjort ett sponsrat samarbete på Instagram och allting. Men jag har fått hem lite mer saker som jag har beställt och betalat för själv. Face Cream Contour Palette. Det här är en, vi ska se här, jag kan plocka ut dem i plasten i alla fall. Det här är deras, det här är en ögonskuggspalett med bruna skuggor. Eller är det här det? Nej, det här är den jag tänkte på. Vad var det där då? Nej, nej, nej. Det här är en blushpalett, kommer jag på. Och det här är, ska vi se här. Gud. Det här är deras burn tone som är typ en brun palett då. Sedan beställde jag efter er rekommendation, efter att jag gjorde videon då. Det här är deras Hello Pretty Powder Foundation som tydligen var skitbra. Nu ska vi se, det här är ju då grejer som jag har testat i videon. Jag beställde ett till puder, det här är deras Miracle Powder. Som ni förstår så tänker jag göra en till Makeup Mecca video, ni verkar verkligen tycka det var kul. Det här var det jag testade. Jag köpte deras brynpenna, en till concealer, det här är deras Hydra Shape Concealer. Och det där var den som jag testade sist, ja, och testade sist. Och det är allt jag beställde nytt, nej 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 nej. Jag har en brynpomade och en bryngelé. Jag tänkte att vi kanske skulle göra ett litet bryntest där i videon. Så att ni får mycket grejer att fundera på. Sen tog jag också ett av deras lash serum som jag tänkte börja testa. Och den här är det jag är mest taggad på av allting, det är deras eyeshadow magnet. Det är alltså en primer till ögonskugga. Och jag har inte så mycket som öppnat den. Men det är helt enkelt en... Ser ut som en, det här med att lukta på saker, som en ganska tjock concealer. Jag är skittaggad. Jag tror att det var allt från Makeup Mecca. Sedan så, för som sagt ni kan ju se vad jag använder redan, som jag redan har testat liksom i den andra videon. Sedan har Gloss God släppt en till collab palett. Jag har inte gjort någon video här på YouTube, men på min Instagram. Och det här är Them, och den här är i collab med Sara Songbird. Och som ni förstår är det här way up my alley. Alltså jag älskar den här, jag tycker den är super super fin verkligen. Jättebra, grattis Sara och Gloss Gods. Det är så roligt att det verkar gå så himla bra för Gloss Gods. Super super fin palett, jag ser fram emot att leka med den mycket mycket mer. Men det har ju varit så himla hektiskt alltså. Jag vet att jag bara gnäller om det, jag ska ta bort den här sliven förresten. Jag vet att jag bara gnäller om det, men jag är så trött. Jag köpte de här faktiskt på en köp och säljsida. Hon hade fått dem i någon goodiebag tror jag. Det här är min favorit solskydd. Och det här är, de är helt nya och plomberade. Det är SPF 30 ifrån Supergoop. Jag brukar använda den med SPF 40. Men det här blir perfekt tänker jag att lägga i min handväska. För att fylla på under dagen och så. Så det här är bara mini, det är 15 ml. Men jag älskar ju Supergoops såna här solkrämer. Och det blir perfekt att ha när jag är iväg och reser och så. Jag har lite nyheter för jag tänkte göra ett fullt ansikte ifrån Barry M. Och det borde vara en femte grej. Men jag kommer inte ihåg vad det är. Jag kommer inte ihåg vart jag lagt den. Men det kommer ni väl få se i den videon om ni vill ha den då. Jag har i alla fall deras full coverage foundation. Jag har deras Radiance Serum Beauty Elixir. Och den här har ni bett om kan jag säga. Den här har ni tjatat om. För det här ska ju tydligen vara en dupe för Pharsalis sån här olja. Sedan har jag också, jag vill inte öppna de här för att jag vill göra det i videon. Det här är sculpting palett och en blush palett. Så det blir lite Barry M framöver. Det är ju ett väldigt väldigt billigt brittiskt märke som numera finns på Lyko. Det finns på Look Fantastic också. Om det är så att ni vill att jag testar lite. Makeup Store har också släppt ett skalpserum. Och för er som vet så har jag problem med torr hårbotten, mycket på grund av mina eksem och så. Och jag tänkte att jag köpte hem den här. Och det här är alltså ett serum i, alltså i en pipett så här.
som helt enkelt ska hjälpa till mot att hårbotten är i obalans och sånt. Kameran, det vi har spelat in för länge, kameran bröt lite. Men givetvis då för att håret ska må bättre i det långa loppet. Om hårbotten mår bra så mår håret bättre. Så den här ska jag börja testa, jag får återkomma om någon månad vad jag verkligen tycker, men I think I like it. Sist i den här haulen och kanske inte riktigt sist förresten, jag kanske ljög. Men en av de sista grejerna är att Makeup Store har släppt massa nyheter igen. Bland annat det här är nya jättepigmenterade gloss. Det här är alltså Makeup Stores Mirror Lip Glaze. Och jag har den i färgen Julie, Wee och... Åh gud, vart står du? Paris. Så Wee, Julie och Paris. Och det här är alltså superpigmenterade läppglans och de såg så jävla fina ut på hemsidan. Så de här är helt nya, de är inte alls dyra. Ser jättefina ut, jag ser jättemycket fram emot att testa dem. Denna makeup står också för första gången på väldigt väldigt länge släppte ny foundation. Det här är deras nya Velvet Foundation och jag har den i två färger. Jag har den i Velour och Suede. Och jag hoppas att jag kommer tycka om den här. Jag gillar ju i regel Makeup Stores Foundation väldigt väldigt mycket. Det är några av deras bästa grejer, så jag ser jättemycket fram emot det här. Och det här är en Velvet Foundation, vilket jag tror säger att den här är ganska matt. Det ska bli kul att se hur den här applicerar på mig själv. Jag fixade den i två färger så att det är lättare att det blir rätt liksom. Den är inte speciellt dyr heller, vilket jag tycker är gött. Det sista ifrån Makeup Store som vi kommer prata om i den där testarvideon då, det är att de har släppt, ni har redan sett mig testa en dubbel rouge och jag älskade den så mycket att jag har de andra två nu. Och de kan ju egentligen öppna för att det blir ju inget första intryck. Jag gillar annars att få första intrycket på kamera liksom. Men det här är alltså Amour, den ena då. Ni vet att jag redan sedan tidigare har då Lovely, tror jag att den heter. Och det här är Adore. Och det här är alltså deras duo rouge. Och de är så himla fina. Jag tror att jag kommer... Jag tror att jag kommer älska de här så himla mycket. Älskar de nya förpackningarna för Makeup Store också. Så himla nice, det ska bli kul. Ska vi titta på bronserna då? Jag tog två stycken, det finns tre stycken bronsers. Men de ser inte ut som bronsers alltså. Jag fick ju kolla på nätet, för jag har inte varit inne i stan. Men det här såg inte ut som bronsers. Det här är alltså Portofino, kolla vad fin. Satan. Okej, Lyster match, det här är Capri. Jag dör. Okej, nu blev jag så löjligt taggad på den där Makeup Store videon. Men det blir i alla fall någonting där, jag är lite osäker på vad. Jag sprang iväg lite för att jag insåg att det var inte förra, alltså de hade kommit när jag, eller de kom precis efter att jag spelade in förra månadens haul, för jag har hunnit använda de här, jag vet inte riktigt, 3 veckor kanske eller så. Men jag använder det här märket som heter Tash Sisterhood. Det här är ett nytt svenskt märke. Och det här är inte sponsrat på något vis, men jag är frälst. Jag pratar om dem efter varandra, men det är i alla fall ett svenskt märke. Och jag använder mer eller mindre bara de här nu, för att jag verkligen, verkligen vill testa. Jag tänkte att jag skulle göra en hudvårdsrutin snart. Och då kommer jag prata om det jag använder nu och det som jag brukar använda så. Men i alla fall, det här är en av de sakerna som jag älskar mest. Det här är Tash då, deras Prep BHA Cleanser. Jätte, jättesnäll pH-balanserad rengöring som verkligen rengör huden och jag absolut älskar den. Super, super nice. Det här är inga jättebilliga grejer vill jag verkligen säga och jag förstår att det inte passar allas plånbok, men alltså jag är så imponerad. De har, jag vet inte riktigt i vilken ordning jag ska prata om de här grejerna, men fuck it. Det här är deras Hyaluronic Acid Serum. Svin nice, verkligen. Ska bli kul att testa den ännu mer. Det här är inte en recension, men eftersom jag har testat dem så berättar jag lite grann i alla fall. Sedan har jag två stycken olika, vad ska man säga, serum. Det här är deras Deep Nourishing Glow Serum, som är ett renodlat serum. Och sedan har vi deras Epictidi Glow Serum med solskydd. Det här är mer som en smink- och hudvårdshybrid, som jag kan prata mer om. Väldigt bra, älskar Deep Nourishing. Den här har jag också använt jättemycket, men Deep Nourishing är verkligen det. Deep Nourishing, min hud känns så spänstig och så återfuktad. Och sen är det här som jag har använt varje kväll
Jag fasade in lite först med oljan, men insåg att jag nog inte behöver det. Det här är deras retinol bakuchiol olja och deras deep nourishing glow moisturizer. Jag är frälst. Så jävla bra grejer. De är dryga, det är stora förpackningar, etiskt framtaget, de är gjorda i Italien. Alltså det här är, jag är väldigt väldigt imponerad. Så jag ser fram emot att testa de här mer. Och verkligen, jag glömde deras, de har också en Hydra Glow Moisturizer som jag använder dagtid då, som jag verkligen gillar. Som ni ser har jag kommit ner en bit. Absolut avguda dessa. Så jag ser jättemycket fram emot att ge er en riktig recension om ett litet tag. Men det var allting för den här helt löjligt enorma haulen. Jag förstår inte hur det blir så här varje månad, men det blir så här varje månad. Jag hoppas att ni tyckte att den här haulen var rolig. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Glöm inte bort att lämna en kommentar här nere vad ni verkligen vill se, så att jag skyndar på de videorna snabbast liksom, så att ni får det som ni vill se på en gång. Ha en jättebra kväll, dag, morgon, natt, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!